här små prat med i introt sen. Det brukar hon som klipper ihop programmet på Arena Idé tycker jag är kul. Och nu är vi fyra och vi kan väl försöka liksom ha lite så här koll på vem som vill ha ordet. Så att, för det blir svårt när vi pratar i mun på varandra. Men ni kan ju det där. Vifta. Ja, precis. Eller så om vi har frågor så kan vi ju faktiskt försöka rikta dem till någon av er som åtminstone kan få börja. Liksom. Så är det lättare också att veta vem Det är jättebra. Så det blir bara att fylla i varandra eller Ja, men precis. om Precis. ordet så här. Så det Ja. låter väldigt bra. Ja. Uppskattat. Och sen håller vi väl på max en timme. Avsnittet brukar bli runt så där 45 minuter långa. Det brukar vara lagom vad man som lyssnare har liksom tid att ta till sig. Så. Men vi går ju igång på saker så det, ibland behöver vi hejda oss lite grann för att Vi är lite inte. stillsamma, jag bor. Ja, vi. Det går inte, det ska mycket till för att vi ska gå igång på något. Ja. Är det så? Vi får jobba hårt. Vi får jobba hårt för att vi ska prata i det här. Vi har så stora saker att hantera. Ja, jag har varit med om det mesta under 10 år som är. Exakt. Ja, men det är spännande. Vill ni veta något om oss innan vi kör igång? För ni är... Ja, absolut. Per Kornhall heter ju jag då. Och jag jobbar i halvtid nu som eller jag är arvoderad halvtid som förtroendevald ledare för eller ordförande för läromedelsförfattarna, men min så att säga normala tillvaro är ju att jag skriver böcker. Jag skriver rapporter till EU-kommissionen om svenska skolsystemet. Jag är någon sorts inte någon sorts utan jag jobbar också med ledarskapsfrågor som konsult i olika sammanhang och så. Och det rör sig inom skolan och utbildning och handleder rektorer och så. Och en bit av det hela är ju att jag så att säga, är någon sorts fri debattör i debatten. Förutom då att jag nu är då ordförande för läromedelsförfattarna, så där är jag inte fri alls. Men den andra halvan så är jag ju så att säga min egen helt och hållet. Jag är lärare i botten. Ja. Mig känner ni väl hyfsat väl, tänker jag. Eller ja, känner till, tycker jag. Ja, ja. Ja, nej men... Nu, jag har ju liksom tagit en liten paus från rektorsuppdraget nu därför att jag under förra året fick möjligheten att jobba på rektorsutbildningen på Uppsala universitet på del av tid. Och då passade det väldigt bra att det fanns ett deltidsuppdrag på utbildningsförvaltningen i Nykvarn där jag får jobba med att stötta skolorna och rektorerna så. Att liksom kombinera med det. Så att... Nu är jag lite grann min egen och så gör vi det här lite på sidan av Per och jag, vilket är fantastiskt kul. Jag vill ju gärna vara med där i diskussionen om skola. Vill vi också. Det är bra. Men jag tycker så här, innan vi pratar alldeles för mycket, för ni får chansen att presentera er när vi väl liksom drar igång. Så att jag tycker att vi gör det nu och jag kör en kort introduktion bara och sen så får vi se vad det blir helt enkelt. Bra. Hej och välkommen till Kornhall och Nets, en skolpodd som vi gör i samarbete med tankesmedjan Arena Idé. Och vi, det är som vanligt, jag, Ingela Nets, skolledare med paus från just rektorsjobbet och jobbar nu på kommunal utbildningsförvaltning men också med utbildning för rektorer. Och så är det du, Per Kornhall. Hej Per. Hej. Och vad gör du? Jag är på halvtiden ungefär ordförande för läromedelsförfattarna. På den andra halvtiden så är jag min egen och gör olika saker som har med skola att göra. Skriver böcker och artiklar och debatterar och diskuterar. Ja, konsult mot faktiskt jobbar för EU-kommissionen en del också när det gäller svenska skolsystemet. Mm. Och vi har hållit på och gjort den här podden nu i ungefär 1,5 år med fokus på att försöka hitta och samtala med människor som vi tycker är intressanta som rör sig i det där spännande fältet mellan skola och samhälle på något vis. Ja. Och idag har vi ju två gäster som verkligen befinner sig där och har gjort ganska länge nu. Ja, precis. Det var ett tag sedan vi hade två gäster. Det är lite så här, ta två till priset av en. Det blir liksom, vi dubblar värdet på lyssningen den här gången. Välkomna Boel Godner och Elof Hansjons.
SVT. Ni ska få presentera lite mer, men ni är båda två socialdemokratiska kommunalråd i Södertälje. Som, ska vi väl också säga, är min hemstad. Även om jag bor i alldeles ytterkanten av kommunen. Jag har också jobbat tidigare i Södertälje. Och Per, du har också haft lite connections med Södertälje så där, till och från genom åren. Visst är det så? Ja, lite grann. Inte så jättemycket, men lite grann. Mm. Jag har gjort olika saker. Jag har föreläst där och lite annat sånt, ja. Och det är inte första gången vi pratar om Södertälje i podden. Därför att Södertälje är på något vis en liksom... Det är som att prata om Sverige när man pratar om Södertälje. Känns det ganska ofta som. Mm. Så att, om vi börjar med dig, Boel. Det, när man googlar ditt namn så hittar man på Wikipedia att du är född i Kalmar. Sen var det ungefär inget mer. Men du har varit i Södertälje sedan 2011 som kommunalråd. Mm. När kom du till Södertälje då? Jag kom till Södertälje 1991 med en bebis på armen och en bebis i magen. Och flyttade till Hovsjö direkt. Och sen blev jag aktiv politisk ganska snabbt. Och sen så har jag gått den långa vägen. Så när jag blev kommunstyrelsens ordförande 2011 så tror jag det var för att jag hade så lång och bred erfarenhet av politik på olika nivåer och i olika nämnder. Så ja, det är över 10 år nu. Mm. Och Elof, du har ett namn som klingar Dalarna, men du är född och uppvuxen i Södertälje. Stämmer då det? Jag är född och uppvuxen i Södertälje. Min mamma kom till Järna, till de antroposofiska verksamheterna där på 70-talet. Det var väl hennes tonårsrevolution mot sina socialdemokratiska föräldrars lärpar i Mellersta Dalarna. Men jag är född och uppvuxen i kommunen. Och har gått i Solviksskolan. Solviksskolan var ju väldigt mycket på tapeten här för något halvår sedan med den här dokumentären som SVT visade. Och du uttalade dig lite grann kopplat till det, om din egen skolgång. Absolut, jag gick min grundskola i Solviksskolan. Sen gick jag gymnasiet på den kommunala Täljegymnasiet i Södertälje. Det finns många tankar förstås från att ha gått i en sån skolundervisning när jag växte upp. Och det har väl format mig lite som skolpolitiker. Jag har sett en del saker som jag tyckte behöver rätta till exempel att det behöver vara uttalade regler och tydligt vem som bestämmer och vad som gäller i skolan. Så jag tror att jag har format en del av min skolpolitik utifrån både reaktioner och motreaktioner från den skola jag själv växte upp i. Och vi skulle säga det att sen 2014 så är du, Elof, utbildningsnämndens ordförande i Södertälje. Så du har det direkta dagliga ansvaret för skolverksamheten helt enkelt. Absolut, det stämmer. Jag är ansvarig huvudman i Södertälje. Mm. Hur funkar ert samarbete? Alltså det känns lite som att ni jobbar i ett sånt här delat ledarskap som också skolorna i Södertälje har prövat under perioder. Så. Berätta. Det funkar ganska bra och jag skulle säga att på sätt och vis är det ett delat ledarskap, men det är också så att vi har väldigt olika formella roller. När Boel är kommunstyrelsens ordförande, hon är den som leder den styrelse i kommunen som ska bestämma vad alla nämnder ska göra och vad de nämnderna ska prioritera. Så att Boel har ansvaret för de kommunövergripande prioriteringarna, det är jättetydligt. Samtidigt som jag naturligtvis är den som jobbar med den dagliga skolverksamheten. Mm. Så att vi har så tydliga olika roller är väl också det som underlättar ett bra samarbete. Vi har lite hackigt ljud på dig, Elof. Jag vet inte om det är en mikrofon som inte riktigt vill samarbeta. Men om du prövar att testa lite så här ljudinställningar så kan vi prata med Boel så länge. Ja, nej, men det är ju lite speciellt tycker jag då med Elof. Vi blev ju valda till kommunalråd samtidigt. Jag blev vald till kommunstyrelsens ordförande och Elof till kommunalråd 2011 när vi gjorde ett byte i kommun helt och hållet kan man säga i våra socialdemokratiska gruppledare och kommunalråd och även då kommunledningen. Och sen dess, och det var ju också i ett läge när Södertälje var, får vi nog kalla det, illa ute. Inte minst i skolan när vi hade väldigt låga skolresultat. Jag tror det var botten 10 eller så när det gällde skolresultat i Södertälje. Och vi hade
ett läge när vi hade människor på utbildningskontoret som skyllde på att det var så mycket invandrarbarn och då kan vi aldrig få några goda resultat. Vi hade dålig ekonomi. Polisen hade precis gripit en massa människor i den grova organiserade brottsligheten. Vi var känd som en brottslig kommun kan man nästan säga. Och vi hade högst arbetslöshet i Sverige och högst kostnader för försörjning. Så det var verkligen ett läge också där jag behövde i alla fall någon, jag kan inte svara för er, men någon som och dela det här med, för det var ju verkligen ett tungt uppdrag som vi fick i det läget. Så jag var lite rädd där kan jag säga när jag höll mitt tacktal, men också ger ju sån svår smärta som Södertälje hade då, ger ju också möjligheter att fatta tuffa politiska beslut, vilket vi också gjorde. Som skolmänniska har man ju följt Södertäljes utveckling. Det har inte gått att undvika på något vis. Jag vet att Anders Lag och din företrädare sa någon gång att alltså när han kom dit, vad han kunde se med, alltså han menar att vi har övergett förorten i Sverige i stort sett. Han sa att om grunden, alltså att grunden är att det finns en massa barn och ungdomar som vi inte har gett en möjlighet att utvecklas, var sådana saker som han har sagt till mig vid ett tillfälle. Alltså den situationen han såg. Mm. Och sen så kan man ju då följa, det verkar som att ni gjort någon resa, men man hittar ju också som skolmänniska, även om man inte hittar mycket på Wikipedia av det bordet, men googlar man Bolgården och skola så dyker det upp citat som jag tycker är så där hjärtevärmande, som man känner, oh shit. Jag har för mig att du någon gång har sagt att vi gjorde tre saker, eller det finns tre saker som är viktiga, och det är skolan, skolan och skolan. Mm. Stämmer det? Är det ett riktigt citat eller är det bara en parafrasering av ett budskap? Det är ett helt riktigt citat, och det kom från första början när prioriteringarna i kommunen hade före, eller som min tid, varit försörjningsstöd och jobb hette det under många år. Och vi pratade mycket om det där och bestämde att det måste ändras. Så egentligen vid första intervjun, jag tror det var P4 Stockholm som ringde precis när vi hade blivit valda, ringde mig. Satt Elof och jag tillsammans på en expedition och pratade. Och vi hade inte riktigt bestämt oss, men då höll jag faktiskt handen för luren och frågade Elof vad ska jag säga om våra prioriteringar. Men, säg något om skolan, säger Elof. Och det var ju just det vi hade pratat om också. Så då sa jag, prioritering kommer bli skola. Och då, ja men vad blir det mer då? Det här är ett skifte liksom. Vad blir det mer då? Så, nej, det blir skola, skola och skola. Och det satt väldigt fint. Och det landade väldigt bra sedan när vi fullföljde det i andra medier. Och hos Södertäljeborna och hos våra skolor. Och med vår nya utbildningsdirektör Peter Fredriksson också. Som axlade ett väldigt tungt ansvar också att göra förändringar i våra skolor. Så det var ett bra drag som vi sedan har hållit i och fattat. Alltså 2013 så fattade vi beslut om att spara 3,5% på alla våra verksamheter för att kunna skydda skolan från besparingar. Ekonomin var ju inte bra. Och även kunna göra satsningar där. Och det är jättesvåra beslut, vet ju ni som är samhällsintresserade. Men det är ett exempel på något vi gjorde. Förutom att vi gav vår nya utbildningsdirektör politiskt stöd till att göra stora förändringar i skolan. Mm. Varför är det viktigt då? Alltså, varför var skola? Varför ser du skola som en nyckel för en kommun i Södertäljes situation? Ja, nej, men dels så för att det är alla barns lagliga rättighet att få en likvärdig utbildning. Det fick man inte i Södertälje. Så det var en sak som var otroligt viktig för oss. Och det andra var att man hade gripit flera människor ur den organiserade brottsligheten, tagit tag i den här maffiastrukturen som fanns. Och då i det läget skakade jag också hand med polisen och sa att vi ska göra vårt. Och det är de förebyggande insatserna och när polisen gör sitt. Och de förebyggande insatserna, det landar väldigt, väldigt mycket i skolan. Det är där man kan göra den stora skillnaden. Som Elof brukar säga, nu snor jag hans vackra citat här, att när man stänger dörrar till den lätta vägen då, till den enkla vägen, så måste man öppna dörrarna till någonting vackrare som är så lockande så att man väljer det istället, och det är skolan. Och det var ungefär den devisen som vi har jobbat efter hela tiden då. Och därmed kunna sett stora förändringar också i vår skola förstås, som ni har märkt, och sakta men säker
förbättring också av skolresultat. Men det är otroligt viktigt som förebyggande insats och för barnens rättigheter. Och den som säger att man har övergivit dem, jag tycker inte om det, man pratar om Södertälje som en förort, men vi, utan våra så kallade utsatta områden i Södertälje, de har ju varit på sätt och vis övergivna, och det är via lagstiftningar i Sverige som man har kunnat skapa dem. Så det är inte bara att man har övergivit dem, utan man har aktivt med lagstiftningar sett till att de har skapats, de här miljöerna där barn inte har riktigt samma möjligheter som vi som sitter här kanske har haft. Och jag tänker jag ska ta först Anders lag och lite försvar. Det var nog jag som förde in ordet förorten i samtalet. Men han menar ju däremot de utsatta områdena var övergivna när han kom till Södertälje, och att det var liksom ett jättestort arbete. Och han menar också att det var ett nationellt problem. Jag pratade med, apropå det bara innan du släpper in dig igen, Ingela, jag pratade ju med Dilsa Demebergsten, som jag hade verksamhet med Berättarministeriet i Södertälje tidigare. Men hon sa ju det, hon hade pratat med, hon har tappat hennes namn, författaren från Västerås som skrev om sin klassresa. Hon, ja, det var teater, pjäs och allt möjligt. Jag tappade bort den, hon var kulturskribent sen på Aftonbladet. Men de pratade om sina barndomar. Och Vilsa frågade henne, Dilsa frågade henne, men skulle du kunna gjort din klassresa idag? Ja, sa hon. Men svensk bakgrund, så sa hon ja. Medan Dilsa, som då kommer från en uppvuxen från en familj bergskurder, sa att i dagens Sverige skulle hon inte kunna göra den klassresan. Nu pratar vi visserligen om i Södertälje, där det verkar som att ni har gjort någonting åt det här. Men problematiken här att vi har skapat, vad jag försöker belysa är just det du säger, Boel, att vi har skapat med politik en situation där möjligheten att ta sig ur det har varit svåra. Och så. Och det är ju det ni har försökt göra någonting åt. Jag skulle vilja, förlåt Ingela. Ja. Ja, nej, men vi hinner kanske med alla våra spännande frågor. Mm. Men en sak som jag funderar på, och som aktualiserades bara här om veckan, för du Boel pratar om, och du också Elif har ju liksom nämnt det ofta, det här att ja, men Södertäljes resultat går långsamt uppåt. Det är ett liksom enträget arbete, det handlar om att alla elever ska få en chans att lyckas i skolan. Och så dyker det upp en artikel i Expressen med rubriken Sveriges 10 sämsta skolor, och där finns 2 Södertälje skolor med på den listan. Vad gör det med självkänslan hos rektorer, hos lärare och hos dig som huvudmannens liksom absoluta ansvarig representant för Södertälje skola, Elif? Jag vet inte om det gör så mycket med självkänslan. Vår självkänsla ska ju inte bygga på någon form av yttre bekräftelse, utan det ska ju bygga på någon form av vetskap och medvetenhet att vi gör det bästa vi kan med de elevunderlag vi har, de lärare vi har, de resurser vi har och de skolor vi har. Så börjar vi där. Vi var alldeles för länge upptagna med att fundera för mycket kring vad folk utifrån tyckte och lägga lite för mycket fokus på saker som är där utanför. Vi vill gärna ha så bra koll som möjligt på läget. Om Skolinspektionen och andra kan hjälpa oss att få koll på läget och få en bild av hur det ser ut, då är väl det jättebra. Men vi vill gärna själva ha bättre koll och ofta också en mer självkritisk bild av vår egen verksamhet än den bild vi får utifrån. Så det är liksom ingenting vi reagerar eller funderar jättemycket över, utan det handlar om att kavla upp ärmarna och jobba utifrån de förutsättningar vi har, och de är tuffa på en del av våra skolor. Det var ju så att Jonas Vlachos från Stockholms universitet, han kunde ju visa att några av de här utpekade skolorna, om man tog hänsyn till elevbakgrunden, så var det ju några av Sveriges bästa skolor istället. Så att det var ju väldigt så bekymmersamt utpekande av skolorna, samtidigt som det naturligtvis är en signal till samhället att man måste göra någonting åt de skolor där man har låga resultat. Men det innebär inte att de skolorna är dåliga. Det är det han väldigt tydligt visade i ett inlägg. Det gäller att försöka vara så nyanserad man kan. Det gäller att försöka förstå vad det är det skolan gör är bra och vad det är det skolan gör är dåligt, och sen försöka rätta till det så mycket som möjligt. De här svepande, generaliserande bilderna av om någonting är bra eller dåligt, det försöker vi undvika, utan försök konkretisera så mycket det bara går. Vad är kvalitet? Vad är bra? Vad är bristande kvalitet och vad är dåligt?
De här sammanställningarna från Skolinspektionen och annat kan hjälpa oss gärna. Att vad är det vi behöver titta närmare på? Vad behöver vi grotta ner oss mer i? Men vi vill ju gärna konkretisera och förstå så exakt som möjligt och så exakt det går. Vad som är bra och vad som är dåligt. Så att vi vet vad vi ska göra annorlunda. Era resultat har ju då, som ni har sagt några gånger, ni är lite så... Ni är inte så säljande liksom, vilket jag uppskattar, men resultaten har ju stigit under en väldigt lång rad av år. Och det som jag då tycker är intressant som någon sorts utanförstående som tittar på det är ju just att det långsamt blir bättre. Därför att det är ju lätt att göra insatser och höja, få det att hoppa liksom ett år från ett år till ett annat. Men den där långsamt stigande kurvan är intressant. Har ni några tankar kring det? Kanske du främst delar för sen? Det finns jättemånga tankar om det. För det första så vet vi ju att av de som inte finns med på den där långsamt stigande kurvan så är det många elever som inte har en farsa som driver ett företag där man kan hoppa in och jobba eller... Någonting annat som fångar upp och ger en framtidstro om skolan misslyckas. Så vi måste lyckas nå ännu flera. Och för oss är det så mycket på riktigt. Jag menar, det viktiga för oss är egentligen inte vad vi får för resultat. Det viktiga för oss är att de här ungarna som går ut i våra högstadium sen har tillräckliga förutsättningar för att klara gymnasiet. Så hellre en sämre resultatkurva som är sann än en glädjebetyg, om jag ska vara helt ärlig. För oss är ju att förbättra skolan någonting som är på riktigt. Jag menar, pratar vi med Astra och Scania så har de ett desperat behov av arbetskraft i framtiden. Och den måste till stor del komma från våra skolor i Södertälje. Och det spelar ingen roll var det stod i betygsdokumentet. Utan det som spelar roll är att de är redo att gå in och köra. Redo att gå in och jobba på Astra och Scania till exempel. Det finns ju konkreta möjligheter att göra den klassresan här i Södertälje. Om man bara gör sitt bästa i skolan. Så det är väl förhoppningsvis ett kvitto på att saker och ting går sakta åt rätt håll. Men vi har ju fortfarande väldigt, väldigt mycket fokus på de framförallt killar som inte har något att falla tillbaka på. Som sen blir ett jättestort problem för samhället. Så når vi inte fram ännu längre så kommer vi få det tufft. Så vi vill ju, vi är jätteglada att det har förbättrats naturligtvis många, många år i rad. Och jag har gärna en trend uppåt. Det är väldigt mycket ut efter trend åt rätt håll. Men vi har också väldigt, väldigt mycket och försöker få mer och mer fokus på individerna och personerna och vad som händer med dem snarare än exakta siffrorna. Mm. Och samtidigt så försöker vi också skapa, alltså vi skapar ju inte segregationen i Södertälje, men vi hanterar effekterna av den i våra skolor varje dag. Och det kan ju vara bland det tuffaste man kan göra, men vi har ju sagt från det att vi började att det måste gå, för att det är våra barn har rätt till en likvärdig skola. Så, men det, och vi har då områden där barn lever i otrygga boendemiljöer. Där man i trappuppgången kanske människorna byts ut i de andra lägenheterna varje dag. Eller man själv också flyttar runt bland olika svarta hyreskontrakt. Och man är inte skriven där man bor och man är otrygg. Barnen, eller föräldrar kanske inte har arbete och inkomst, utan hela livet, varje dag går åt att skaffa tillräckligt med pengar för att betala hyran. Och det blir otrygga boendemiljöer och det märks i skolan. Och det här måste ju Sverige göra någonting åt. Och det är det vi har drivit i många år nu. Utan att det har inte hänt så mycket, men lite grann faktiskt. Det här med att ta tag i det här, att ta det på allvar att folk bor i svarta hyreskontrakt, vilka konsekvenser det får för samhället. Vi vet inte var människor bor. Jag vet inte vem jag är granne med. Liksom. Eller en del vet inte det. Från dag till dag. Och den svarta arbetsmarknaden naturligtvis också. Men framförallt de här lagstiftningarna som där människor kan utnyttja människor som bor i andra länder och deras längtan till Sverige för att tjäna pengar på det och försätta dem i en förfärlig situation, och deras barn också som kommer hit för i tron att det finns ett jobb och en framtid här. Så istället så väntar ett svart hyreskontrakt i något av Sveriges utsatta områden
utan ett jobb eller att du kanske får betala för arbete eller betala halva lönen till arbetsgivaren. Och där är den springande punkten är till slut att du kan inte gå tillbaka till Migrationsverket för då blir du hemskickad. Och det är liksom, tycker man då är värre när man väl har tagit sig därifrån och hit. Och det här skapar väldigt stora svårigheter för väldigt många människor i vårt land. Och det här driver vi ju väldigt hårt då, att ändra på den arbetskraftsinvandringslag som Sverige har idag, som inte undantar några branscher. Det betyder att du kan välja precis vem du vill i hela världen att anställa i ditt företag. Och det är klart att det blir lukrativt att tjäna pengar på det då för en del människor som startar företag och anställer folk, skriver in dem där, men de jobbar inte där utan man får betala för det. Jag säger inte att det är så med hela arbetskraftsinvandringen, det är inte så, men det är för vanligt för att vi inte ska prata om det. Och vi ser effekterna av det i våra skolor och i våra bostadsområden. Så den är en ganska stor fråga hos oss just nu. Då blir det ju så intressant tycker jag att fundera på. Eftersom man pratar, vi pratar ju mycket om att skolsystemet av idag på någon sorts nationell nivå förstärker liksom segregationseffekter som finns av bostadssegregation och så vidare. Vad ser ni av det? Av just det konkret i Södertälje. Nu finns det ju, alltså, så, jag vet inte om Södertälje fortfarande är Sveriges mest friskoletäta kommun. Men det intressanta är ju att det inte är så många liksom, vinstdrivande friskolor, utan det är små stiftelsedrivna som är ofta, många av dem är kopplade till antroposofin i Järna också. Elof, du skakade på huvudet där. Det är inte så längre alltså. Vi är ju inte Sveriges friskoletätaste kommun längre. Och vi har ju lite mer av koncernskolorna i Södertälje nu än vad vi har haft tidigare. De börjar ju köpa upp fler skolor, de koncerner som finns. Men det är klart att vi märker av segregationen i Södertälje. Och det märks ju väldigt, väldigt tydligt. Jag menar, vi har ju närmare 70% av våra elever och i grundskolan har ju rätt till modersmålsundervisning för att de talar ett annat språk i hemmet. Och det är klart att då har vi ju kommit väldigt långt i att ha en täthet av personer från andra länder i våra skolor. Vi skulle aldrig liksom kunna förändra den etniska segregationen i skolan genom så bussningsprojekt och sånt som pratas om i andra kommuner ibland, utan det handlar om att jobba hårt med de elever vi har i de skolor vi har i huvudsak. Men det är klart att det märks tydligt att segregationen mellan Södertälje och andra kommuner är väldigt, väldigt stor. Jag får intrycket ändå att ni har ju dragit en lans, eller ni har ju visat på missförhållanden i, eller vad ska jag säga, hur lagstiftning blir felutnyttjad i brottsliga syften i flera olika dimensioner. Alltså det är ni som stängde, alltså tog hem hemtjänsten och så vidare. Ni visar att man använder, alltså, då kan man säga så här. Jag personligen tycker att ni har med fakta kunnat visa att en del av de här naiva marknadiseringsfrispråkarna har öppnat upp för en brottslighet som har påverkat oss väldigt negativt. Och det här är inte vårt syfte med det här programmet, men jag tycker det är intressant när du sa, Boda, att ni liksom vill stoppa till brottsligheten och så vill ni öppna den här skolans väg. Då. Jag vill komma tillbaka till skolan. Men ni har ju verkligen, tycker jag, gång på gång försökt visa för Sverige att göra någon sorts nationell insats i att fånga in de här problematiken som har uppstått i vissa sektorer. Ja, jag kan ge tre exempel om jag får. Ja, absolut. Ja, men det första var den stora personliga assistanshärvan som var i Södertälje. Och då var inte kommunen så mycket inblandade, bara lite grann. Där man utnyttjade välfärdssystemen så till den milda grad och lurade samhället på många, många miljoner genom att man samarbetade ett företag, en anställd och en brukare som drog in pengar helt enkelt. Och ibland utfördes inget jobb alls. Utan det var Och då tänkte vi att det här kommer bli en jättestor fråga i landet. Det blev det inte. Sen kom LOV ganska tätt in på det. Vi införde ju LOV för att vi hade lovat det under en period när vi samarbetade med alla partier för att hålla ett lokalt nationalistiskt parti utanför. Men så gjorde vi det och bara 6 månader senare så hade kostnaderna ökat med 60 miljoner. Och det bara öka. Och företag startade hela tiden och
Och vi ringde polisen en kortare, som då spanade på två av företagen och gjorde stora tillslag. Och, men bara först, det var den organiserade brottsligheten, säger polisen då, det är inte jag som säger det, som hade tagit sig in i hemtjänsten helt enkelt. Och då tänkte vi att det här kommer att bli den stora frågan i Sverige. Det blev inte heller, men den blev väldigt stor i Södertälje och vi avskaffade LOV med dunder och brak. Och då, alla vårdföretag hörde jag sig till oss och liksom skrev insändare i Svenskan och DN överallt. Att Södertälje, nu gör de det här av ideologiska skäl, titta här så hemska de är. Men det var för att det var sånt fusk och bedrägerier, det var ju skäl. Så att det fick vi svara. Och Södertäljeborna tog emot det väl. Vi förlorade inte röster på det i valet. Utan tog, det här var ju valrörelsen 2014 kan man säga. Så det gick fint. Och sen det tredje är att vi har kollat igenom då våra verksamheter. Och vi dök snabbt ner i försörjningsstöd där någonting inte stod rätt till. Och började jobba aktivt, systematiskt på ett helt annat sätt än tidigare för att upptäcka fusk. Och kunde ha nästan halverat kostnaden för försörjningsstöd. Mycket på grund av att det har varit fusk som var över 100 miljoner om året. Det är ju jättemycket pengar. Mm. Och då tänker vi att vi vill ju berätta om det för världen. Men det, vi skäms ju inte över det, utan vi vill ju vara offentliga för vi letar efter det. Och så hittar vi det och då räddar man ju också pengar till välfärden. Som kan gå till äldreomsorg och framförallt skola då. Istället för till skurkar. Att hamna i deras fickor. Så vi får hantera rätt stora saker som vi sa där i början. Men vi gör det. Och vi tror att vi skiljer oss från många andra kommuner på det sättet. Jag tänkte fylla i en sak som jag faktiskt ger bäring till skolan. För att vi har en likhet i hur vi tänker kring skolan jämfört med hur vi tänker kring välfärdsbrottslighet. Det är att vi tror att man kan förändra saker. Vi har liksom en grundläggande tro att det går att göra saker bättre. Vi har liksom ingen dystopisk framtidsscenario, utan vi tror att allt går att förbättra. Men det bygger någonstans på att man skiter i att sminka verkligheten. Ta reda på saker och ting, hur det faktiskt ser ut. Är det så att vi har saker som är skit i skolan, då ska det upp i ljuset, fram i garderoben och så börjar man jobba med det. Och likadant är det med välfärdsbrottslighet. Upp med det i ljuset, fram och börja jobba med det. Och har man duktiga medarbetare, vilket vi har, som gör sitt bästa utifrån ett strukturerat ledarskap som tillåter dem att prata om svåra frågor, då kan man också de facto förändra saker och förbättra saker och utveckla saker. Men om man har ett ledarskap som undertrycker svåra frågor och vill att man till varje pris ska få fina artiklar i tidningen, då är det väldigt, väldigt svårt att förändra saker bättre. Men vi har ingen dystopisk framtidsbild, utan vi tror att man kan förändra saker. Det är liksom det som är grunden i vårt ledarskap både i skolan och i välfärdsbrottsligheten. Mm. Mm. Det passar med en lång konstpaus där. För det du sa var så, är ju så oerhört viktigt. Mm. Alltså det är så grundläggande både för engagemang och för medarbetarna. Så att det inte etableras en tystnadskultur eller en förljugen kultur. Och för deras engagemang, men också för att överhuvudtaget ska gå och styra. Ni måste ju få veta när det går dåligt, annars hur fan ska ni annars kunna göra ett jobb för att prata ren svenska? Mm. Nej, precis så är det. Jag tycker en sån konkret fråga som jag pratar mer och mer om, det är hur viktigt det är att barn möter svenska språket i förskolan och hur viktigt det är att man pratar om det på förskolan när vi de facto har en del pedagoger som inte kan tillräckligt bra svenska. Hur man delar upp arbetet under dagen. Vem är det som läser sagor? Hur säkrar man att det pågår i språkutvecklande arbetssätt ändå? För att kompensera det för personalen. När vi som ledare i organisationen visar att det i Södertälje måste vi prata om hur vi faktiskt hanterar det faktum att vi har en del pedagoger som inte pratar tillräckligt bra svenska. Då börjar personalen prata om det. Och cheferna i förskolan börjar prata om det. Och så löser man problemet. Istället för att försöka sopa det under mattan. Och de gör verkligen sitt bästa och sliter med den frågan dag ut och dag in. Även om den är jättesvår och även om den ibland kan innebära jättesvåra personliga möten. Där man som chef måste berätta för en medarbetare att du behöver jobba mer med ditt språk. För att vi behöver ha barn som lär sig ordentlig svenska för att vara redo för jobben på Scania eller Astra. Där de kan göra den här klassresan som vi vill att de ska göra. Hur blir din roll där? För jag tänker det här är ju liksom en ständig diskussion i
också i så som skolsystemet ser ut nu, där vi har liksom politiker som har det yttersta ansvaret, men som generellt sett inte sitter på särskilt djup kunskap kanske om skolans komplexitet. Nu jobbar du heltid väl med ditt uppdrag, Elof. Det gör man ju inte i mindre kommuner kanske, utan där är man fritidspolitiker och ska samtidigt vara ansvarig för hela skolan. Och man pratar mycket om så här att politikerna ska hålla liksom fingrarna borta från huret. Det måste vara de professionellas ansvar. Hur gör du för att hitta den här balansgången? Jag tycker inte det är så svårt. Alltså, det stora arbetet i skolan görs inte under nämndsammanträden eller av mig. Det görs av de tusentals medarbetare som är ute och sliter i verksamheten varje dag för att få det att funka. Och det vi har det är en stödstruktur som ser till att besluten i slutändan underlättar för medarbetarna att göra sitt jobb. Och jobbar vi med att bygga strukturer snarare än att gå in och peka handfast med hela handen, då underlättar vi för dem att göra sitt jobb. Så ska man få någonting gjort så måste man få andra att göra rätt saker och få förutsättningar att göra rätt saker. Så det handlar väldigt mycket om det. Och sen handlar också ledarskap rätt mycket om att visa i ord och handling att det är okej att prata om en del frågor. Det är okej att visa hur man ser på frågor. Så här. Och där har jag ju stöd från Boel som definitivt vågar prata om svåra frågor. Vilket underlättar jättemycket. Också för mig i mitt ledarskap. Ja, Boel, vi kan väl bara liksom, för den som inte har följt Södertälje på så nära håll. 2015 med den stora flyktingvågen så var du väldigt uppmärksammad. Och Södertälje var väldigt uppmärksammat. Mm. Berätta. Ja, men det blev ju en liten ljusning för Södertälje då, får man säga. Vi har ju under många år tidigare varit den som liksom har nästan gått med skyltar utanför regeringskansliet eller Rosenbad och riksdagshuset för att man ska ändra EBO-lagen. Och vi står ju för 25% av Stockholms läns hela flyktingmottagande mellan 2006 och 2015. Så 2015 när vi tog väl emot 1000 flyktingar då, men det är ju liksom ur Södertälje mot mätt var det ju medeltal då, medan andra klagar på oj, sen vi får ta emot 75 flyktingar här nu, andra kommuner då. Nej, men så det som hände då var att dels från övriga Europa, men också från Sveriges kommuner hörde av sig till oss och liksom grät och skrev, vad ska vi göra, vi har ingen koll, vi har ingen aning. Och då kände jag mig som en stora syster som liksom folk lutade sig mot och grät lite och bad om goda råd. Och så det blev liksom, vi växte lite då i Södertälje tror jag i flyktingfrågan för att vi hade hanterat så stora saker. Och vi hade dessutom under de här åren nått ganska goda resultat då förhållandevis i våra skolor. Och även arbetslösheten hade sjunkit. Och ja, det var mycket som liksom gick åt rätt håll där också. Så att det var ett fint läge för oss. Men jag var också förbannad för att det var precis som om övriga Sverige inte hade förstått att det hade pågått ett jättestort flyktingmottagande i Sverige, men att Södertälje hade fått stå för den stora delen av det på grund av EBO-lagen och att krigen hade varit just i Irak och i Syrien. Hade de varit någon annanstans hade det kanske varit någon annan kommun som hade fått ta emot allihopa. Ja, men så att då ändrades bilden av Södertälje och vi växte lite av det tror jag, och kommunikationen har ju varit annorlunda sedan dess och vi... Sen när vi också har hanterat välfärdsfusk så kommer ju också fler kommuner till oss även för att titta på det. Och våra skolor och Elof har fått hur mycket besök som helst av ministrar och alla vill titta. Till slut så har ju skolorna sagt, för vi har ju också i andra händer sagt att i skolorna ska det vara undervisning, inte en massa hittepå som kommer in och stör. Så att till slut har man till och med sagt nej till besökande när det har varit för många som har velat komma. Och det är ju roligt för oss också som hanterar så tuffa grejer att bli så uppmärksammade på positiva sätt ändå. Ja, det var ett långt svar på din korta fråga om 2015. Men det där, för Södertälje var ju ganska tidiga med, dels så hade vi ungefär när jag började jobba i Södertälje kommun för sådär ungefär 15 år sedan, 20 snart, så byggdes det nya skolor och de byggdes liksom öppna och utan klassrum och det var väldigt sådär spännande och modernt. Sen byggdes det väggar i de här skolorna.
Men sen så har det ju varit, alltså det har varit stora satsningar på till exempel två lärarskap. Det har varit satsningar på ett funktionellt delat ledarskap där rektor har liksom en par häst i form av en någon som har fokus på ekonomi och administration, så att man liksom balanserar varandra i ett uppdrag. Hur har de satsningarna, hur har det gått? Vad har ni sett? Och en följdfråga på det. Förutom det, är det något annat speciellt som ni gör, som ni, alltså ett koncept som ni också nu arbetar med? Ja, det enkla konceptet vi arbetar med, det är att vi har en studiekedja som bygger på ett systematiskt kvalitetsarbete. Och det systematiska kvalitetsarbetet har ju egentligen ingen annan ambition än att det som, hur ska man formulera det här så att det inte blir för byråkratiskt, det som vi faktiskt värderar ska vara samma sak som vi skriver ner att vi värderar, det vill säga vi, den nedskrivna förväntningarna ska stämma överens med de faktiska förväntningarna. Det är väldigt många organisationer där kommunala styrdokument blir hyllvärmare för att alla vet att det är en annan kultur som egentligen styr organisationen och det är andra saker som värderas egentligen, så ingen behöver läsa det. Vi vill ju gärna ha ett systematiskt kvalitetsarbete som stämmer. Jag menar, ett kommunalt styrdokument som man faktiskt följer är det bästa sättet att förändra världen någonstans. Så det är väl det som är liksom det som är grunden i vår utveckling. Det är egentligen det enträgna arbetet att jobba stenhårt med att ha fokus på den ordinarie undervisningen och att fokus på att den ska funka en vanlig tisdag liksom, och inte hamna i för mycket sidospår, varken hos ledare eller hos nämndpolitiker eller hos elever. En fördel nu under pandemin har ju varit att det inte behövt vara lika mycket av temadagar och besök och lite annat som liksom hackar upp dagarna för eleverna och lärarna, utan man har kunnat fokusera mer på ordinarie undervisning, vilket har varit bra. Sen har satsningarna som har gjorts har ju varit sådana att de kanske har växt rubriker, och det var saker i dem som var bra och det var saker i dem som var dåliga, och vi försöker behålla det som är bra och implementera det i bredare front och avveckla det som inte är tillräckligt bra. Jag har ju absolut ingen ambition om att ligga i någon form av framkant, utan jag implementerar hellre något som någon annan har gjort och kommit på som har funkat bra än att komma på någon egen modell eller så är det. Det gäller i högsta grad också lokaler. Det finns så lite forskning om lokaler och vad som är bra lokaler, så det är lika bra att försöka använda beprövad erfarenhet och använda de lokallösningar som verkar funka ganska bra för att ge undervisning och funka ganska bra för att ge undervisning under några decennier. Så vi jobbar ju en del med satsningar, men inte för mycket fokus på det. Ja, men där kommer, när du berättar om det här med skollokaler, det var en stor skolkonflikt i Södertälje om Södertälje skolmodell, och den var alldeles för stor och den tog fokus från den stora prioriteringen av skolan. Så det var ett jätteviktigt läge där när jag faktiskt tog alla gruppledare i alla andra partier i handen, kan man säga då, och så att ska vi kunna klara av att göra den stora förändringen i skolan, då måste alla vara med på vagnen. Vi kan ta det här liksom tjafset om det här. Och för den debatten pågick ju även efter vi hade slutat med skolmodellen, för de trodde de drog politiska poänger på det. Och i det läget så kände de ändå, ja men då hade de fått lite kring skollokalerna och lite annat. Och, nej men vi är okej, vi är med på vagnen, så det är en del i det hela också. Vi har ju i princip inte haft några konflikter, det är jätteovanligt tror jag bland Sveriges kommuner, konflikter kring skolan och prioriteringen av skolan. Och inte utbildningsnämnder och inte kommunstyrelsen, inte kommunfullmäktige. Så det är ju fantastiskt att kunna ha det så, som vi har haft det nu 8 år tror jag, helt i princip konfliktfritt. Det är en sak som vi gör. En annan sak som jag kommer att tänka på är också att vi har ett extremt stort samarbete med polisen i Södertälje, längst och mest långvarigt och mest omfattande kanske i hela landet. Och då, det finns massor att säga om det, men en del i det är att jag, när vi gör kommunens mål och budget och sitter i den planeringen, så sätter jag mig med polischefen. Jag är inne på min tredje nu, möjligen en fjärde. Och frågar, hur kan vi göra ert arbete lättare? Finns det någonting vi kan göra i budgeten? Och nästan alltid är det någonting kring skolan.
Det är liksom, ja, kan ni försöka få tillstånd till en kamera vid den skolan? Här finns det en liten otrygg miljö där det ryktas om att, eller ja, vi vet att det, man försöker rekrytera ungdomarna vid den skolan just i det här hörnet. Och på den här platsen i Södertälje så är det otryggt. Det handlar nästan alltid om skolan. Och ibland säger de liksom, ja, men anställ fler lärare. Ja. Så här, anställ fler människor i skolan. Så jag vill bara säga att polisen i Södertälje, de ser också skolan som en prioritering. Det är fantastiskt, tycker jag. Och roligt att berätta. Mm. Och nu vet vi ju vilken politisk åskådning som ni representerar, men det höjs ju röster och det lär väl höjas fler nu, tänker jag, i den kommande valrörelsen generellt om hårdare tag och liksom sätta in militären i de här utanförskapsområdena för att få stopp på rekrytering till gäng och så vidare och så där. Men är det här blir en väldigt så här retorisk fråga, men det jag hör dig säga, Boel, är ju att ett viktigt svar på den frågan är att samarbeta liksom tidigt med alla de här olika parterna som på något vis blir berörda av de problem som kan uppstå. Ja, men det är precis det jag säger. Plus det jag sa tidigare om de här lagstiftningarna. För vi har ett Sisyfos-arbete i, jag vågar säga, alla Sveriges så kallade utsatta områden. När det gäller att förhindra gängkriminalitet och att barn söker sig till brottslighet istället. Och för att det sker hela tiden, varje dag, att det kommer att människor... Jag säger det, att människor från andra länder utnyttjas för att några kriminella, smarta, rika människor med legitima fasader i Södertälje ska bli ännu rikare på deras längtan till Sverige. Och i det liksom läget skapas, och jag säger absolut, jag skulle aldrig liksom i livet drömma om att anklaga invandrare eller invandringen för brottsligheten, utan det är systemen som skapar den här otroliga segregationen och skillnaderna mellan hur du och jag och Ingela växer upp och de som och några och två andra flickor som växer upp i ett av de utsatta områdena. Det är jättestor skillnad och så ska det absolut inte behöva vara. Så jag blir arg och många i Södertälje blir arga när man pratar om så här att sätta in militär och det ska vara strängare straff och det är jag för. Och fler poliser, men det bryter inte segregationen en enda dag, utan det är endast genom att ändra lagstiftningen som det går. Så det måste gå ända. Jag tror nog att vi kommer att nå ända fram. Jag skulle vilja komma tillbaka sen till segregation, men först skulle jag bara vilja ställa en kontrollfråga för någon som lyssnar. Nu har vi sagt tvålärarskap till exempel. Jag bara undrar, hur pass vanligt är tvålärarskap i Södertälje skolor nu? Det förekommer på en del skolor. På en del skolor förekommer det flerlärarskap, det vill säga att man jobbar tre lärare på två klasser och kunna dela upp det lite mellan sig. På en del skolor finns det tvålärarskap i några av ämnena på skolan. Till exempel kärnämnen i ett antal skolor. Men vi har ju aldrig sett det som någon universal lösning. Det förutsätter ju en del. Det är ju väldigt svårt att etablera tvålärarskap om du inte har fulla klasser till exempel. Om du har en skola som har halvfulla klasser. Men det förekommer på sina håll och jobbat med. Och man försöker dra slutsatser, framförallt som rektor. Vi förväntar oss att rektor ska ha en pedagogisk uppföljning av vad som sker på skolan. Och prioritera sina lärare utifrån hur de gör mest nytta. Och där är två lärarskapen absolut en förekommande modell. Jag tycker det kan vara bra att veta det, för det är ett sånt där som kastas omkring hur det är med olika saker. Men tillbaka till segregationen, för att du har ju skrivit, Boel, att du tycker att man ska och det tycker jag är i linje med en del av det här du skriver, att avskaffa den fria etableringen av skolor. Du har också skrivit att man ska fundera över det fria skolvalet. Där säger du ingenting klart, utan det är en artikel i Aftonbladet om jag minns rätt. Om det fungerar för 94%, skriver du, av våra elever, men är segregerande och tufft för resterande 6%, så kan vi inte säga att vi har en jämlik skola. Jag vet inte om ni kan utveckla tankarna där lite grann. Inte minst kring det här med etableringsfrihet och segregation av friskolor. Och hur ska vi se på det här? Ja, nej, men man behöver ja, absolut ja, fri etableringsrätten i olika välfärdsverksamheter och också i skolan är ju roten till en del
orättvisor, så kan man väl uttrycka det då. Och när det gäller, vi har kommunerna som är ansvariga för skolan, inte de som är ansvariga för etablering av skolor i kommunen. Det förstår man att det där går inte ihop. Så vi har ju sett skolor som bidrar till segregationen etableras i Södertälje, där vi sa tvärnej. Jag satt med ledaren för den här lilla skolkoncernen och sa att vi kan inte ha en skola som bara riktar sig till en viss sorts religiös grupp i vår kommun, och det ökar segregationen och det går emot allt kommunens vilja. Vi vill ju minska segregationen i skolan överallt på alla sätt. Och sen säger Skolverket absolut, etablera det där ni bara, och så öppnar de den skolan. Och likadant en annan skola, lite större skolkoncern, så har vi ju till att börja med nej, det går inte bra här, för att ja, det här och det här kommer att hända. Och sen så, ja, så blir det av i alla fall, och då måste vi medverka för att det ska bli så bra som möjligt, en så bra plats som möjligt. Det blir liksom, ja, för mig går inte det ihop med fri etableringsrätt och kommunernas ansvar för barnens jämlika skolgång. Det är det. Ja, så att det säger. Och sen så det fria skolvalet. Vi såg ju till en början, kan man säga, när det fria skolvalet upptäcktes i Södertälje och många började välja det, att man gjorde stora ansträngningar för att runda de skolor där väldigt många barn från andra länder gick. Och man kunde höra samtalen på stan och på bussarna överallt att jag ska välja en skola så att inte mina barn ska få gå på Ronna-skola. Nu kan jag välja bort det. Och det var en förfärlig diskussion som gjorde ont och höra. Och i det läget, då sa jag, avskaffa det här. Ska vi ha det här? Nej, vi kan inte ha det ens igår. Men jag uttrycker mig lite försiktigare, för att vi har hittat så många andra faktorer som också bidrar till segregerade miljöer, som kanske är ännu viktigare än det fria skolvalet. Men det finns fortfarande med, så att man tycker absolut man ska diskutera det och ifrågasätta det och forska mer om det, vad det har lett till när det gäller segregerad skola. Och men det var nog det jag ville säga kring det. Det finns ganska många fristående skolor i Södertälje som har ett stort antal elever med utländsk bakgrund. Så det förekommer absolut. Däremot blir det tydligare om man tittar på nyanlända, där ansvaret för de nyanlända eleverna, helt nyanlända eleverna, i princip även i Södertälje rakt av har legat på de kommunala skolorna. Inte för att kanske de fristående skolorna inte har velat, men det har liksom inte funnits några system och ingen som har funderat så mycket över det, utan det har mest varit så att det har varit så självklart att elever hamnar i kommunala skolor. Och det är klart att i Södertälje har det varit relativt många nyanlända elever under de sista 10-15 åren. Så det är klart att det i sig gör en stor skillnad bara det. Även om det finns många duktiga och engagerade både medarbetare och skolledare hos de fristående skolorna här i Södertälje. Så vad skulle om vi nu leker lite så här framtidsspanare här, utifrån att det pågår en väldigt intensiv diskussion kring en massa frågor som rör skola och skolsystem. Då. Om det blev verklighet av förslaget att faktiskt göra skillnad på ersättningsnivåerna till friskolor och liksom, så att säga, kompensera kommunen för att man har ett större ansvar för till exempel nyanlända elever, tar ett större ansvar, att man har ansvar för att fånga upp alla elever i kommunen, och även om en friskola väljer att slå igen och så vidare. Vad skulle det göra för en kommun som Södertälje och för era möjligheter att vara en huvudman som ger de resurser som Skolinspektionen tycker att huvudmannen ska ge till skolorna? Det är en svår fråga naturligtvis. Det viktigaste för oss är fortfarande, och har det varit under lång tid, det är att se till att vi gör rätt saker med de resurser vi redan har innan vi börjar ropa på mer resurser. Och tycker fortfarande att vi kan jobba ännu mer med de resurser vi redan har. Även om det förstås nu finns en struktur och ett ledarskap som är beredd att hantera om vi skulle ha mer resurser. Sen tror jag att det är extremt viktigt att om man ska förändra någonting i de här i friskolesystemet och marknadsskolesystemet, så måste det utgå från att människor i grunden är relativt trygga med den ordinarie kommunala skolan, men inte se till att
jobbar man i kvaliteten i den ordinarie kommunala skolan så kommer alldeles många vara oroliga för vad som händer med deras barn om man gör snabba förändringar. Så att oavsett vart utredningen landar och annat så handlar det om att använda de resurser vi kan så bra som möjligt för att se till att den ordinarie kommunala skolan blir så bra det bara går att få den. Men är kommunerna för eller beror det på det att man både är huvudman för sina egna skolor men ibland känner man att ta ansvar för alla skolor ändå i kommunerna? För jag blir ibland fundersam över varför inte kommuner och SKR skryter mer med sina egna skolor. För att om du tittar på någon sorts ska säga, rättvisa jämförelser, om vi tittar på PISA till exempel, så säger ju OECD att de kommunala skolorna i Sverige presterar bättre givet den elevbakgrund som är i de kommunala skolorna jämfört med friskolorna. Alltså att de kommunala skolorna är bättre. Men det är ju väldigt sällan någon liksom slår på trummorna på det eller vi ser en helsidig annons där vi säger vi kommunala skolorna i Sverige är de bästa. Varför nås vi inte av de signalerna? Ja. Men alltså, där får man väl säga att de stora skolkoncernerna, det finns ju ett egenvärde i dem att de framhävas som väldigt bra skolor så att folk väljer dem. Annars så gör man inte det. Och medan vi känner, jag tror du har lite rätt där när du säger att vi känner ett ansvar för alla barn som går i skolorna inom vår kommun, oavsett om de går på friskolor eller på de kommunala skolorna. Och vi skulle ju behöva... sånt som sägs av OECD och andra, det är ju jättebra saker om det kommer att vara. Den här kritiken som också kommer utifrån och det extremt liberala skolsystem som vi har i Sverige, det når aldrig liksom stora effekter hos oss. Det är för att det finns en sån stark kraft här och väldigt, väldigt mycket pengar antar jag också då, bakom det. Och, så det där måste ju också diskuteras. För jag tycker inte heller att det går ihop att man gör miljardvinster med skattemedel. Det är skillnad på företag som bara använder skatt. Det är skattefinansierat helt och hållet. Alltså, min granne här som jobbar som förskollärare, hon har jobbat i 30 år och tjänar 28 000 i månaden. Hon bidrar med sin skatt till miljardvinster i en skola där hennes barn inte går. Eller du vet så här, det går inte ihop i ekvationen på något sätt. Så den diskussionen måste också finnas. För den är, och den tror jag också kommer att tas på allvar inom kort. Jag hoppas verkligen det. Det ser ju ut att röra sig på sig också, ja. på den borgerliga sidan i en del av de här frågorna. Förstatligande då? Ska den offentliga skolsystemet förstatligas? Ska ni inte ha makten? Det är ju en jättestor fråga. Men... jag har ju en grundläggande skepsis mot omorganisationer. Jag tycker man tappar kontrollen på så väldigt, väldigt mycket saker när man gör en stor omorganisation. Och det finns så många frågor här. Bara vad ska hända med lokalerna och vad ska hända med lokalersättningen till fristående skolor om man ska göra om det? Det är för mycket komplicerade frågor som kommer ta 20 år av skolledarnas uppmärksamhet. Sen kanske man gjorde en för snabb förändring åt andra hållet när man kommunaliserade skolan. Det kan jag nog tycka så här i efterhand. Även där underskattade man hur komplicerad en stor omorganisation är. Men jag menar, varken de stora omorganisationerna av polisen eller Arbetsförmedlingen nu har väl imponerat i sitt genomförande när det har gått från att vara slagord för vad man skulle göra till att genomföra. Då ser man att det blir väldigt, väldigt... krångligt och komplicerat. Jag tror att man ska försöka uppnå det man vill uppnå med så liten omorganisation som möjligt. Det är liksom min grundprincip. Så, istället bör man försöka formulera så noggrant man kan vad man är ute efter med diskussionen om en statlig skola. Och så får man väl se om man kan nå det inom ramen för det skolsystem vi har idag innan man drar igång en stor omorganisationshysteri. Men det är min enkla åsikt. Du är en sann konservativ människa med andra ord. Men jag tycker det där är spännande. För visst är det, det är ju självklart att det är så. Samtidigt om vi tar friskolereformen så var det en 20-sidig proposition utan utredning. Det vill säga att den leddes av det parti som har varit, så att säga, man brukar tala om, är det liksom det konservativa högern.
de ledde en fullständig revolution där man helt släppte taget i och bara kastades ut i det okända utan någon som helst förberedelse. Sen får vi fortsätta städa och vi försöker uppmärksamma bristerna i det systemet som infördes på en liksom en, och det är då, jag håller ju helt med dig, det måste ju sen då göras, det återställandet måste ju göras på ett förnuftigt sätt. Ja, det är med. På ett konservativt sätt. Ja. På ett konservativt sätt. Men sen är det klart att någonstans kommer det ju förr eller senare få effekt att det finns en så, det finns både en sån kraftig majoritet som egentligen önskar ett större statligt inflytande i skolan. Det finns en kraftig majoritet som ifrågasätter marknadsskolan bland medborgarna. Och i slutändan brukar ändå folkets röst spela väldigt stor roll för hur riket styrs. Så förr eller senare kommer väl det sippra genom partierna och märkas. Mm. För sen är det till syvende och sist så är det också så, precis som du började här. Det, alltså skolsystemet är ju inte, det är ju inte vi och det är inte ni heller, utan det är ju alla de som, ja, som är där ute, går ut på golvet i klassrummet varje dag. Så ibland kan jag undra om det, man kan egentligen, det är ju så, det vet man ju från forskning om skolreformer, att det händer ju inte så jäkla mycket när man genomför dem. Det tar ju väldigt, väldigt lång tid. Därför att nästa dag efter att du har fattat de här stora besluten så går ju folk bara till sin skola och undervisar. Absolut. Och barnen går bara dit och lär sig. Så att det, absolut. Ska inte överdriva dramatiken i så. Ja. Nej, men absolut. Kan man genomföra någon form av förändring som märks i klassrummet snabbare än den eventuella nedsippning som kan ske av en ändring i läroplanen, så är det ju att föredra. Alltså jag gillar kontrollerad förändring. När man skaffar sig en kontroll över vad man vill förändra och kan följa upp det sen. Och då vill jag gärna ha så klassrumsnära förändring som man kan få. För där har man någon form av kontroll över den. Medan man fortfarande pratar om nya läroplanen trots att den kom i början på 90-talet. Och så ser man inte jättestora effekter alltid av den ännu. Jag vet inte om det kanske du kan svara på, Inga. En sak som slog mig i början, för vi pratade lite grann om att skolan blev så viktig i det här arbetet som ni har gjort. Alltså ni verkligen satte skolan som den här centralpunkten. Vad har det gjort? För, har det märkts då när man har jobbat i skolan i Södertälje? Alltså jag kan tänka mig att jag skulle liksom gå till jobbet med lite lättare steg, med lite större motivation, om jag vet att det hela systemet faktiskt står bakom mig. Ja, nej men nu, det är ju svårt för mig. Jag har inget att jämföra med på det sättet. För att Södertälje var liksom min första kommun som jag jobbade i när jag valde att börja jobba i skolan och bytte liksom bransch. Så. Men nog har jag under mina år i Södertälje också känt av det här stora fokuset och en liksom hög ambition hos liksom den politiska makten att låta skolan få ta plats och att det fanns en nödvändighet i det. Så att det, ja, men det tror jag. Och det, egentligen, vi behöver knyta ihop säcken lite grann för man har alltid, tiden går fort när man har roligt. Men, och du sa i början, Boel, så beskrev du läget då när ni fick ta över som att det var, liksom, det var ju ganska tufft, minst sagt. Men att det fanns någon sorts krismedvetenhet i kommunen just för att det var så tufft och att det kanske också har underlättat möjligheten att fatta liksom svåra, stora beslut på resans gång. Så. För nu har vi har pratat ganska mycket om det som är svårt i en kommun som Södertälje. Men om ni får liksom runda av med att sätta ord på det som ni är absolut mest stolta över, som ni har varit delaktiga i eller som ni ser liksom frukterna av i Södertälje kopplat till just skolan under de här 10 åren. Vad är det? Boel, du får börja. Ja, nej men jag är ju stolt över att vi vågade göra den förändringen, att byta ut 48 mål i mål och budget mot ett när det gäller skolan. Att skriva att resultaten i grundskolan ska öka ändamålet i skolan i kommunen. Det är jag väldigt stolt över. Stolt över att alla partier kunde samla sig kring detta så att det inte var öppet tjafs kring skolan varenda dag. Vi är ju väldigt ganska, vi har alla medier, tv, radio, tidning, dagstidning i Södertälje, lokaltidning.
och att det här systematiska kvalitetsarbetet har fått kunnat genomföras så, verkligen, och att vi lyckades satsa den när vi var illa ute. Jag är verkligen stolt över det, för att det är, nu är vi uppe någonstans i medelkommunen. Ja, när man slår ut skolorna istället för att vara näst lägst. Jag är väldigt, väldigt stolt över det. Och att vi lyckas hålla i det och att alla ser det som en långsiktig satsning. Elof? Stolt över den personal och medarbetare vi har i skolan. Lärare och förskollärare. I slutändan är det ju de som har gjort jobbet. Och all elevförbättring beror ju antingen på att någon elev har ansträngt sig lite mera. Och det har inte vi riktigt kontroll över, det är eleven själv som bestämmer. Eller på att undervisningen har förbättrats av en lärare som genomför undervisningen. Så någonstans är jag stolt över att vi faktiskt har lärare som i slutändan har sett till att undervisningen har blivit bättre. Om det är något jag själv har bidragit med, det är att se till att kunna hålla fokus, att vår organisation ska fokusera på undervisningskvalitet. Det är det vi tror att leder till bättre lärande och det som vi kan kontrollera som organisation när det gäller att förbättra lärandet. Så att underlätta och jobba stenhårt för att vi ska ha fokus på undervisningskvalitet och vi ska prioritera bort att syssla med en massa andra saker. Det är väl möjligen stolt över. Men i slutändan så allt bra som sker i skolan är tack vare en lärare som gör jobbet ute i klassrummet. Ja. Så fint. Ja. Så vad är fokus nu då, framåt? Är det fortfarande skolan, skolan och skolan? Ja, det är skolan, skolan, skolan och ordning och reda, får man säga, är fokus i Södertälje. Mm. Ja. Jag skulle bara vilja framföra ett tack. För jag tycker att ni har varit både det här arbetet mot de här korruptionsskandalerna, vad man ska kalla det, brottsligheten då. Så har ni satt någon sorts standard och visat på en väg framåt. Även om ni upplever att ni inte har blivit lyssnade på, så tycker jag att det var ett fantastiskt arbete. Och sen då den positiva öppningen. Alltså jag tycker det som du sa från början, som var det som Elof hade sagt. Alltså att stänga till den breda vägen men öppna upp den smala vägen. Är ju någonting som verkligen kan vara ett mönster eller en väg för andra kommuner att följa efter. Och jag vill bara, för jag inser att det finns rätt mycket personliga ställningstagande hos er och en massa annan personal som har jobbat i era organisationer som har lett fram till det här. Och så då vill jag bara försöka rikta tack som utomstående för det arbetet. Och hoppas att ni får fortsätta och jobba vidare på samma väg. Tack. Ja, men med det så tusen tack Boel Godner och Elof Hans-Jons, kommunalråd i Södertälje, för att ni tog er tid att vara med. Det var jätteroligt att få prata med er. Vi räknar med att vi kommer att få höra mer om Södertälje. Och vi kanske till och med kan få önska oss att era röster får höras lite mer i den nationella debatten om hur skola och samhället i övrigt behöver liksom jobba tillsammans för att nå resultat. Absolut. Vi kommer kanske inte vara de som har de flashigaste rubrikerna, men vi kan berätta lite om hur man jobbar hårt. Det gör vi gärna. Härligt. Precis. Det ser vi fram emot. Tusen tack för att ni var med. Tusen tack för att ni var med. Tack för att du fick vara med. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Jaha. Ja, vad ska man säga? Det var någon på Facebook, var det inte det som skrev att någonting om att man kan vara starstruck, eller det var du som skrev att du hade varit starstruck i något tillfälle och andra är starstruck. Nu blir jag lite så här starstruck, inte starstruck utan bara djupt imponerad. Djupt imponerad av människor som har under lång tid arbetat hårt och målmedvetet. Vars stjärnor kanske inte lyser där jättekraftfullt. Det är inte alla som känner till vem Elof Hans-Jons är. Boel Godner har figurerat mer på grund av de här liksom nationella, fått lite nationell uppmärksamhet på grund av de här brottslighetsavslöjandena som de gör. Och det ligger ett enormt arbete bakom det som folk inte förstår heller. Att få polisen att vilja satsa där och all tid de har lagt ner, både polis och
och tjänstemän i Södertälje kommun för att göra de här brottsutredningarna möjliga så att vi andra fick syn på hur det faktiskt var, för annars hinner man inte helt enkelt med. Nej. Och ett enormt mod skulle jag säga, att liksom våga löpa linan ut, därför att när vi pratar om liksom ja men lobbyverksamhet och påtryckningar, så är det klart att även hela den här liksom organiserade brottsligheten också ägnar sig åt det, öppet eller dolt, men det är klart att det finns där, och det har ju handlat om i flera omgångar i Södertälje att människor som har haft liksom tydliga och förtroendefulla poster, både politiskt men som tjänstemän också i kommunen, har varit inblandade i det här. Så att det kommer ju liksom nära den politiker som också vågar bestämma sig för att jag tänker inte ge mig förrän vi liksom städar här och får bort de här som skor sig på systemet. Och det tycker jag är imponerande. Mm. Det glömmer man. Ja. Så det var inte så länge sedan vi fick se siffror från Göteborg som visar att hur det här kryper in i organisationen om man inte gör det. Nej, exakt. Så det är och jag upplever, det ska vi ärligt säga, nu är det ganska många år sedan jag jobbade i Södertälje. Men jag har ju många i mitt kontaktnät som gör det, som jobbar i skolan i Södertälje. Och jag upplever en enorm, att det finns en oerhörd stolthet hos dem som jobbar i skolan. Därför att man känner att vi gör jobbet på riktigt. Det är som du säger, det kanske inte, det får inte de flashiga rubrikerna, för det är inte det man ägnar sig åt, utan man gör liksom det där grova jobbet varje vardag som måste göras för att det ska bli bättre för varje unge på något vis. Mm. Och det är klart att det inte alltid lyckas, men det finns, ja men det är fint tycker jag. Ja. Nej, men som Elof sa, han sa just, han använde ju just uttrycket på riktigt. Vi gör det på riktigt. Och det är många, många människor ute i Skolsverige som skulle bli väldigt lyckliga över att få höra att saker och ting ska vara på riktigt. Mm. Inte att man ska leverera papper på oriktigt, så att säga. Nej, som ingen bryr sig om och så vidare. Nej. Så det är ju... Ja. Och det här med ett ledarskap som faktiskt vill höra när det är dåligt. Som inte skäms för att liksom lyfta upp i ljuset det som är dåligt. För det är inte dåligt. För man gör det för att man vill inte kasta skuld, utan man vill komma till rätta med problemet. Mm. Det är liksom en grundläggande attityd som är avgörande, skulle jag säga, för att en organisation ska fungera. Mm. Och det bygger ju en kultur som smittar hela vägen liksom ut i kapillärerna, så när det finns den här, ja men någon sorts ärlig nyfikenhet att faktiskt få veta hur det är. För att Och lika, samma sak där tycker jag att Elof signalerar då att inte för att gå in och tala om vad man ska göra istället, utan ge förutsättningar för. Sen är det klart att de är politiker, de säger det som de vet att vi vill höra. Men som boende i kommunen så tycker jag ändå att jag uppfattar att det är genuint. Liksom. Det är inte bara någon sorts utanpåverk. Så. Nej, och det har de ju visat genom åren nu. Ja, men precis. Att så är det. Ja. Och det, vi ska ju också säga det att nu är de ju av en viss politisk färg och så, men jag tycker det är viktigt också hur de belyser att det här är någonting man kan ställa sig bakom. Alltså skolan kan vara en plats där politiker ställer sig bakom och jobbar tillsammans mot samma mål. Vi kan bråka om andra saker, men det kan hända att just den här demokratiska centrala instansen i samhället kan vi behöva samla oss kring någon ibland. Och inte göra den till ett slagfält karriärarena för liksom blivande politikerämnen. Ja, men tänk om man kunde överföra den, alltså bara i tanken att överföra Södertäljes liksom nu 10 år långa koncept av att någon form av borgfred kring skolan. Överför den till nationell nivå och lek med tanken vad det skulle göra för skolan. Som system och för tilliten och arbetsron och fokuset. Så. Och då måste man ju börja erkänna problemen, som jag väl tycker att man börjar göra nu när det gäller skolans värld. Men jag menar, det är ju symptomatiskt att
att Boel då kan berätta om hur hundratals miljoner kronor har liksom försvunnit i kriminella ligor utan att det har påverkat vissa politiska partiers inställning till vissa av de här systemen. Och det tycker jag är ju helt anmärkningsvärt. Mm. Det sa inte hon nu. Det finns ju statliga utredningar om en del av de här lagstiftningarna som till exempel assistanslagen som säger att det blev en perfekt storm, vet du, uttrycket för den här superstormen alltså av kriminalitet. Alltså själva lagstiftningen och så som den var formulerad skapade möjlighet för kriminella inte att robba åt sig några miljoner eller hundratals miljoner utan miljarder kronor. Mm. Pratar om miljarder kronor som gick rätt ner i organiserad brottslighet på grund av en naiv lagstiftning. Mm. Och det har de hjälpt till att belysa i Södertälje. Mm. Mm. Men jag tycker att jag landar i det där med att stoppa till den där breda brottsliga vägen och öppna upp framtidsvägen genom skolan. Exakt. Det där kommer att ringa kvar i huvudet ett tag. Du har lyssnat på ett avsnitt av Kornhall och Nets, en skolpodd som jag, Ingela Nets och Per Kornhall gör i samarbete med tankesmedjan Arena Idé. Har du en önskegäst eller ett ämne som du tycker att vi bör lyfta så hör av dig till oss. Du hittar kontaktuppgifterna där du hittar podden. Och du vet också vid det här laget att vill du inte bara lyssna på oss utan också se oss så finns vi på YouTube. Du hittar även den kanalen via Arena Idés hemsida. Med det, tack för idag. Vi hörs snart igen, eller hur Per? Ja, det gör vi. Hej då. Ha det bra, hej då.